Hej och varmt välkomna till den här programpunkten som är den sista på dagens program. Hoppas ni är laddade. Såklart har man sparat det bästa till sist. Välkomna till museipanelen live. Hur skapar museerna förtroende digitalt? Jag heter Fredrik Emden och jag jobbar som omvärldsredaktör. Precis. Så mycket är klockan. Jag jobbar som omvärldsredaktör på Riksantikvarieämbetet. Och det gör även jag som heter Karin Olli Nilsson. Och tjänsten vi arbetar med heter Omvärld och insikt. Och den hittar ni på Riksantikvarieämbetets sajt. Några av er kanske känner igen oss från vårt program, museipanelen, som vi sänder en gång i månaden ungefär. Där vi tar upp aktuella ämnen för museibranschen. Och så har vi tre panelmedlemmar som får tycka till om de här. Det här programmet sänds på YouTube och på Facebook ungefär en gång i månaden. Mm. Och idag är det faktiskt första gången någonsin som vi håller i museipanelen live på scen inför en publik. Och publiken fortsätter att strömma in här, så välkomna allihopa. Vi är jätteglada att ni är här. Det känns väldigt roligt att både ha en livslevande publik på plats och digitala tittare, inte minst. Vi är här för att presentera en text som vi alldeles nyss har publicerat på Omvärld och insikt. Den har fått rubriken Förtroende är en del av museernas livsnerv. Och där undersöker vi hur museerna kan göra för att bygga förtroende i en digital miljö. För så är det ju. Museerna är en av de institutioner som vi litar mest på. Mm. Jag tror vi ska byta slide här. Just det. Ja, för enligt SOM-institutets stora förtroendeundersökning som genomfördes tillsammans med Sveriges museer i slutet av 2021 och som presenterades sommaren 2022 fick museerna förtroendebalans plus 59. Och det var lika mycket som Valmyndigheten fick och avsevärt mycket högre än de politiska partierna som uppnådde minus 28. Bara sjukvården som toppar listan med plus 64 har ett högre förtroende än museerna. Och det här var någonting som Sveriges museers ordförande Niklas Kjeralmi tog upp igår under vår mötets invigning. Och när undersökningsföretaget Novus lite senare frågade svenska folket vilken kulturform som de tycker att det ska satsas skattemedel på, så kommer även där museerna i topp. Före arkiv och före litteratur, läsande och språk. Så, i en värld av desinformation och ett allt hetsigare klimat, debattklimat, där polariseringen ökar och det tycks bli allt svårare för olika perspektiv att mötas, upplevs alltså museerna som en trygg och viktig kunskapsinstitution. Mm. 94% av den svenska befolkningen använder idag internet enligt Internetstiftelsen. Men var femte svensk internetanvändare avstår från att använda digitala samhällstjänster eftersom de upplevs som osäkra. Här finns det alltså en utmaning för alla, inte minst museerna som ju genomgår en digitalisering. Vad händer då med förtroendet i det digitala rummet? Hur kan det förvaltas i mötet med de digitala besökarna? Och digitaliseringen av samhället innebär att den geografiska platsens konkurrenskraft minskat. Kunskap finns att tillgå överallt, det vill säga inte bara på museet. Men vad är förtroende för något? Vi kan börja med att resonera kring det. Om man lyssnar på organisationsforskningen så kan det låta så här. Ett psykologiskt tillstånd där en individ accepterar sårbarhet eftersom individen har positiva förväntningar på andra aktörers avsikter och agerande. I vår text så säger kommunikationsforskaren Rickard Andersson så här om förtroende på samhällsnivå. Vi litar på experter och vi ger förtroende eller har förtroende för dem eftersom det blir för komplext om vi alla ska ha detaljinsikt om allting. Så vi litar på att de gör någonting för samhällets bästa.
Samhällets bästa alltså, och det är ju vad museerna verkar för. Det har vi fått åtskilliga exempel på under det här vårmötet. Ett av de exemplen vi tittar på i texten som vi då har publicerat idag är Skatteverket. En verksamhet som kan tyckas ha endast ett fåtal beröringspunkter med museerna. Men som är värda att titta på ändå, för att de har lyckats göra något som är ganska tråkigt och byråkratiskt förtroendeingivande. Vi har pratat med strategen Anders Strid som har skrivit boken Från fruktad skattefogde till omtyckt servicemyndighet. Och han säger att det här med förtroende, det är som kärlek. Det är farligt att försöka styra det. Så ja, vi har lite fina ord här. Acceptera sårbarhet, behandla förtroende som kärlek, tillit. Verkar som att vi behöver ta till mjuka värden för att förtroendefullt kunna presentera hårda fakta. Och hela den här texten går som sagt att läsa på vår sajt. Men vi ska dra några viktiga lärdomar här som vi har kommit fram till under arbetet. Det pågår just nu en förflyttning av det demokratiska engagemanget i samhället. Det är många som idag känner att de har större möjlighet att påverka om de skriver på sociala medier än om de går och röstar vart fjärde år. Det är värt att komma ihåg. Och det gör att våra beteenden förändras. Och det här behöver museerna vara medvetna om. Och för att skapa förtroende som museum är det viktigt att tydligt definiera sitt uppdrag. Att komma ihåg vem man är till för. På Skatteverket har man gått från varulogik till tjänstelogik. Det vill säga att gå från att tycka det här är våra tjänster, använd dem. Till att tänka att det som produceras eller skapas, oavsett om det är varor eller upplevelser, inte skapar något värde förrän det når en användare. Alltså att söka sig till de kanaler som användaren eller museibesökaren väljer att använda. Ärlighet och transparens är oerhört viktigt. Att sätta in saker i sitt sammanhang. Och det digitala formatet det ger ju möjlighet att ge bakgrundsinformation som man många gånger inte har i den fysiska miljön på ett museum. Och vi måste berätta om föremålens ursprung för att vara förtroendeingivande. Så här säger den brittiske internetgurun Adam Kosary? Ja, vi har diskuterat hur vi uttalar hans namn. Men han medverkar i texten i varje fall. Han säger, jag hoppas att fler människor kan få förtroende för oss. Inte för att vi kan allting, utan för att vi har de ärliga diskussionerna och tolkningarna av kulturarvet. Och med de orden ärliga diskussioner så är det dags att välkomna upp dagens panel upp på scenen. Välkomna hit ska ni vara. Vill du sitta i mitten? Ja, och då består vår panel idag av Larissa Bork, antikvarie med fokus på digital utveckling på Sörmlands museum. Patrik Steorn, museichef på Göteborgs konstmuseum. Och Anna Jansson, du är ansvarig för donationer, partnerskap och PR på Nationalmuseum. Varmt välkomna ska vara alla tre en gång till. Tack. Tack. Och ni som har sett museipanelen förut, ni vet att man får en fråga som man kan svara ja eller nej på. Så vi ska börja med att ställa första frågan och så går vi laget runt och sen så fördjupar vi oss i era tankar kring frågan. Första frågan lyder så här. Svenska museer får höga förtroendesiffror i Sveriges museers och som institutets undersökning som vi just såg. Och rent historiskt så har ju museer ofta hänvisat till just det stora förtroendet som man har. Vad säger ni när 2033 års förtroendesiffror redovisas? Tror ni att museerna får samma goda resultat då? Larissa? Nej. Patrik? Ja. Och Anna? Ja. Och då brukar vi börja med att den som säger nej får inleda. Ja, det var inte min strategi här.
Nej, men alltså jag tror att vi kommer att se en utveckling i samhället där människor tänker mycket mer efter vad de egentligen tänker när man pratar om förtroende. För om man tittar till exempel på den här rapporten som SOM ger ut, då är det ju så att 60% av de som frågades i rapporten om vilka myndigheter de har förtroende för har aldrig varit på museum. Och det är ju ändå så att vi måste tänka efter. Alltså om nu 60% av dem som svarar och ger oss de här, höga värden för förtroende, vad betyder det för oss? I samma rapport står det också att det finns 30 punkter i skillnaden mellan de som aldrig är på museum och de som är ofta på museum, alltså en gång i kvartalet. Och de som är ofta på museum har ett lägre förtroende för museerna än de som aldrig är på museum. Så om vi nu under de här dagarna pratar mycket om att vi vill locka fler till museerna, då måste vi också tänka efter vad som händer i engagemanget med oss. Ja, intressant. Vi fortsätter med Patrik. Du sa ja. Ja, jag sa ja. Ja. Jag tror ju absolut. Museer är ju en slags förtroendebransch. Och det som vi är bra på, det är ju att arbeta både med föremål, med samlingar, med fakta, det som vi hittar där, och att arbeta med perspektiv, omvärldsbevakning, se vad som händer runt omkring, hitta de relevanta frågorna i vår samtid att ställa till samlingarna, ställa till de berättelserna som vi arbetar med. Så jag tror inte att det liksom kommer ut av sig självt, alltså att de här förtroendesiffrorna kommer av sig självt vara lika bra om 10 år. Men om vi fortsätter arbeta på det här sättet och att man fortsätter anstränga sig. Och också att visa intresse för publiken. Mm. Alltså det publiktillvända och det publikintresserade och omvärldsbaserade. Så jag tror så länge man håller sig liksom ajour, alltså att man håller sig aktuell och publiktillvänd, så tror jag att det finns goda chanser i alla fall för att man kan fortsätta ha höga förtroendesiffror. Mm. Anna Jansson, du svarade också ja. Hur går dina tankar? Jag ville vara positiv och optimistisk, men jag håller med dig, Larissa, om att det är viktigt att titta på vem det är som har svarat på den här undersökningen. Och jag tänkte på det här citatet som ni visade, att förtroende innebär att kunna vara liksom sårbar. Det tror jag många som arbetar i fronten på museer känner att det stämmer liksom inte riktigt på den engagerade museibesökaren som tvärtom är en kritisk vän till museerna. Så att det är inte ett dugg förvånande att de som ofta besöker museer har lägre förtroende. Men jag tror att det stora hotet mot museernas förtroende är det som togs upp i den här ICON-panelen i morse. Magnus som jobbade med psykologiskt försvar. Nämligen hur museerna används politiskt i diskussioner där vi inte är med och styr. Jag tror precis som du, Patrik, att museerna i sig har alla förutsättningar att behålla förtroendet genom det arbetet vi gör. Men museer används ju också som politiska slagträn i olika sammanhang och i diskussioner som förs utanför museerna. Och där tror jag att det finns stor risk för förtroendeskada som kan vara svår att kontrollera. Vad har museerna för möjlighet att med hjälp av sina digitala miljöer skapa det här förtroendet? Ja, men jag tror att det finns ganska goda möjligheter. Vi har ju precis haft ett större projekt på Göteborgs konstmuseum som heter Digitala relationer. Där vi har tittat på det, lite erfarenheterna efter pandemin. När vi inte har lokalerna och publiken träffar vi bara digitalt. Att det är väldigt skört. Liksom. Det är den digitala relationen som avgör liksom, kontakten med publiken. Och vi står ju då inför ett stort om- och tillbyggnadsprojekt. Vi vet att Göteborgs konstmuseum kommer vara stängt under 5 år. Hur kan vi dra erfarenheter från pandemin och liksom vara lite mer förberedda den här gången då, när museet stänger och vi står mycket med fokus på det digitala, att kunna göra det mer kvalitativt och mer fördjupat. Så vi har haft ett projekt finansierat av Riksantikvarieämbetet som har pågått ett år. Och just nu så håller det på att bli färdigt då, 9 principer för kvalitativa digitala relationer för museer. Som precis är publicerat på vår hemsida då, på Göteborgs konstmuseum. Men då där pekar man faktiskt på att en sån här princip då är att använda sina egna plattformar.
Apropå detta, ja, vilka plattformar man ger sig ut på och som är kontrollerade kanske av olika stater eller olika intressen på olika sätt. Att ha fokus på de egna plattformarna och sen förstås använda sig av Facebook och Instagram och allt vad det är för att kommunicera det innehållet. Men det är inte där vi skapar innehåll, utan det skapar vi på vår egen hemsida. Mm. Så att den typen av kvalitativt innehållsskapande som museerna är så bra på, det ska man göra även på hemsidan. Ja, det är en sån sak, ja. Tänker jag, där, liksom apropå förtroende digitalt. Mm. Men jag tror faktiskt att om vi agerar på sociala medier som tyvärr ägs av väldigt stora bolag runt om i världen. Om vi agerar just på det sättet att vi bara kommunicerar väldigt ensidigt, vi som museer, vi kommer med budskapet och så får de ta del av det. Då nyttjar vi inte riktigt alltså hela potentialet av de plattformarna. Och jag tror inte heller att vi på webben längre kan faktiskt skilja mellan egna plattformar och andra plattformar. Det är inte så internetet är tänkt och så funkar det inte längre verkligen. Och jag tror också ett problem, alltså jag tycker det är jätteintressant när vi också pratar om byggnader, är ju hur funkar det här med förtroende förut? Alltså varför har man byggt så stora museer som till exempel Nationalmuseum, Nordiska museet? Också för att just utstråla det här förtroendet, den här stadigheten, vi kommer att vara här för evigt. Men det kan inte riktigt översättas i digitala plattformar, för de kommer alltid förändras. Mm. Webbplatser har en livslängd på ungefär 10 år. Jag tror att vi måste prata om att det kanske är okej om förtroendet också förändras. Jag tror inte att vi kan hålla det här höga förtroendet i hela samhället för alla institutioner. För det här var ju också en fråga om hur mycket förtroende har ni för museerna? Inte om den enskilda institutionen. Det är ju också lite fult när man egentligen frågar mot alla andra myndigheter. Frågar man speciellt efter Riksarkivet eller så vidare. Och här frågar man bara om museerna. Det kan se väldigt olika ut för de olika institutionerna. Och jag tror att det kan man inte riktigt översätta till det digitala. För att vi kan ju inte heller alltid se avsändaren på nätet. Och det är också okej, tror jag. I den här texten så säger Carl Heath, som ju också var här i morse på den här ICOM-diskussionen, han liknar museerna att de har valt att ha en butik i ett köpcentrum i och med att de har valt att använda plattformar som Twitter och Facebook. Och att de därmed liksom inte äger sitt eget varumärke längre på samma sätt. Håller ni med honom om det? Är det nu vi bara får svara ja eller nej? Nej, ja, då vill jag svara. Varför skulle det vara fel om ett museum syntes i ett köpcentrum? Det finns ju publik där. Mm. Han gör ju en liknelse mellan torget och köpcentret. Men vad är det för intressanta samtal som händer på torg idag? Kan ni nämna ett torg som har en liksom social, öppen, demokratisk verksamhet som inte är begränsad till demonstrationer? Det rummet finns inte heller. Jag tycker att det är en liksom inaktuell jämförelse och att det är mycket mer... liksom, sen kan man tycka liksom personligt och ideologiskt vad man vill om det. Att allting i samhället liksom genomsyras av att vi är konsumenter och att vi är beroende av olika digitala plattformar. Men så har det ju sett ut vad gäller vår synlighet och marknadsföring hela tiden. Alltså, när vi köper annonser i tidningar för synlighet för vår verksamhet, då går ju vi på DN, Svenskan, Expressen, Aftonbladet. Museerna startar ju inte en egen tidning för att annonsera i. Så att jag liksom tycker just vad gäller sociala kanaler så håller inte riktigt den där jämförelsen. Därför att så som konsumenten, eller i vårt fall tänker vi i alla fall på dem som besökarna, så som de finns, där finns inte den här uppdelningen mellan torg och köpcentrum längre, utan det är ett hybridsamhälle. Mm. Däremot vill jag säga att jag tror verkligen, och jag kan tänka mig att du har åsikter om det här, Larissa, att han har en väldigt viktig poäng i de här digitala samlingsförvaltningssystemen. Att där är det, för det är någonting som är unikt för museer, och där det inte handlar om marknadsföring, strategisk information eller kurerat innehåll som i sociala medier, utan där är det någonting som är väldigt viktigt, det är väldigt stor mängd data. Och det jag kan tänka mig, jag jobbar inte själv med det praktiskt, att det innebär stora problem att man måste upphandla vad det nu är, vart fjärde eller vart tredje år. Och hela tiden exportera den här datan som är grunden. Att det tycker jag absolut är någonting som man kanske borde titta på museen. Att vi
driver den frågan och är kravställare istället för att köpa in. Mm. Vad säger du? Ja, men det är ju en väldigt intressant utveckling just när man tittar på digitala samlingsförvaltningssystem. För på 90-talet fanns ju de här drömmarna att museerna eller till exempel branschorganisationer eller ICOM till och med skulle utveckla egna system så att alla museer skulle kunna njuta av det. Mm. Och små och stora skulle utveckla det tillsammans också. Har man givit upp på drömmen på något sätt. Och där håller jag med dig. Men jag hade också innan den här paneldebatten ett kort samtal med Henrik Sommaren om det. Och där är ju också så att hur skapar vi egentligen förtroende när vi publicerar vår data till exempel. Och sen går den upp i större portal som till exempel KSamsug, Europeana, Wikimedia Commons och så vidare. Och det blir kanske mindre och mindre synligt att det är Sörmlands museum, Göteborgs museer eller Nationalmuseum som egentligen äger föremålet. Och där skulle jag ju säga att egentligen är det ju museerna som från början har sagt att ja, men det här är vårt föremål. Men det är det ju inte från början. Från början är det samhällets föremål. Och det är inte vi som varumärke som ska bry oss, alltså framför allt bry oss om det syns att det är vi som är avsändaren, utan att samhället har hittat till föremålet. Så där tycker jag också att vi måste, alltså vi pratar väldigt mycket om varumärken och förtroende nu för tiden när vi pratar om museerna. Men jag tycker också att vi som museisektor eller kulturarvssektor måste också kunna släppa den egna fördelen vid något tillfälle. Ja, intressant. Ni är försiktigt optimistiska alltså, kan man tolka det så. Eller två mot en i alla fall som tror på ökat förtroende för museerna. Mm. Ska vi gå vidare till nästa fråga? Vi går vidare. Nu ska ni svara ja eller nej. Mm. Ja, precis. Efter att jag har ställt frågan. vi har då pratat i vår intervju med Adam Kuzari. Jag väljer den betoningen på hans namn. Som alltså är expert på sociala medier och digitalt engagemang för museer. Han säger att vi behöver ta ett steg tillbaka. Undersöka vilka vi försöker engagera. Förstå var de håller till på internet och skapa innehåll som är mest användbart för dem. Det innebär att förstå vad man vill uppnå, förstå sin publik, både fysiskt och digitalt, men också att integrera ett digitalt engagemang i hela organisationens arbete. Inte bara marknadsförings- eller innehållsteamet eller personen. Då är min fråga till panelen. Är det möjligt för museer att skapa förtroende digitalt utan att involvera hela verksamheten i det digitala arbetet? Vi börjar, ja eller nej. Larissa Bork, vad säger du? Nej. Nej. Patrik, Stefan? Ja, jag tror man måste säga nej. Nej. Ja. Och Anna? Nej. Nej. Tre nej från publiken, eller från panelen, förlåt. Larissa, om vi börjar med dig. Jag vet att på Sörmlands museum så jobbar ni ganska aktivt med att engagera större delar av verksamheten. Ja, men precis. Alltså, vi jobbar ju egentligen, om man tittar på olika modeller, hur man kan samordna digital kompetens inom organisationen, jobbar vi på ett sätt att vi försöker egentligen samla kompetensen från olika enheter och sen som går sen tillbaka till sina enheter och tar med sig den kunskapen. Och vi kallar den för webbgruppen. Jag tror den har skapats någon gång under 00-talet. Men, och där är ju så att vi är flera antikvarier men också kollegor från kommunikationsenheten. Och vi samarbetar kring sociala medier och webben. Och vi gör tillsammans omvärldsbevakning och kompetensutveckling. Det är hos oss en antikvarie som har ansvaret för Instagram, för det är vi i hela teamet som tar fram innehållet. Vi fördelar Instagram och innehållet som ska presenteras där över hela organisationen. Så att det är verkligen många olika antikvarier och anställda som kan bidra med sin expertkunskap helt enkelt. Och på samma sätt har vi ju till exempel ett format som vår museidirektör Susanna Jarnfalk har skapat som kallas för Span och Spån, där hela organisationen diskuterar aktuella ämnen som till exempel hur vi kan nå målgrupper, vilka utställningar vi ska ha och så vidare. Och där är det alla från samlingarna, från kommunikation och också städ, de som möter publiken överallt som är med och diskuterar det. Och jag tror att det kanske inte syns, och jag vet inte om man ska översätta det i förtroende, men jag tror att det ger en mycket mer realistisk bild av vad vi är som museum. För att det som syns på Instagram har skannats av en person.
lika mycket som till exempel en utställning har många personer involverat så att en utställning ser fint och fräscht ut även efter 360 dagar av utställningen. Och jag tycker vi måste göra hela det arbetet som kommer från många olika håll mycket mer synligt. Mm. Det kan ju finnas ett motstånd annars från kommunikationssidan eller att försiktighet med att släppa loss andra delar av verksamheten för att man vill kontrollera bilden utåt. Vad säger Patrik och Anna, ni som också svarade nej på den här frågan? Hur går era tankar? Ja, precis. Nej, jag upplever inte den där liksom, vad ska man säga, någon slags ägandeskap från kommunikationsavdelningen, utan snarare tvärtom, att det handlar om att och det är en arbetsmetod som vi redan har med någon slags redaktionsråd nästan, alltså där input kommer från olika håll. Pedagoger skriver inlägg på Instagram till exempel och jobbar med hemsidan på olika sätt också. Så jag tänker lite så här, nej, men så där är det ju redan idag. Alltså det är ju så här det fungerar, att det är ganska integrerat på olika sätt. Men sen är ju frågan om det är systematiskt eller inte. Alltså finns det en strategi bakom det? Finns det grupper? Finns det sätt att prata om det och utvärdera? Och det går säkert att utveckla vidare, tror jag. Men det som är viktigt är att det digitala inte bara handlar om alltså å ena sidan databaser och å andra sidan kommunikatörer, är att det är en så mycket större fråga och att det är så mycket mer innehållsfokuserat. Och det är det som jag tycker vi, eller det är det som vi pratar om i det här projektet som vi har haft, att det är liksom innehållsbiten liksom. Och man skulle ju liksom, på ett sätt så hade jag någon tanke då i slutet av pandemin när det var så mycket digitalt, att man behöver en digital intendent. Alltså som arbetar med samlingarna på samma sätt som en utställningsintendent och arbetar med det. Men att arbeta med hela museiperspektivet. Mm. Digital intendent, är det någonting som ni har på Nationalmuseet? Vi har faktiskt det. Och en pedagog som arbetar specifikt med digital pedagogik, och det betyder inte att vi inte liksom tidigare har det, utan vi har faktiskt exakt samma upplägg som ni har, att vi har vår samlingschef som gör egna inlägg på Instagram helt liksom oberoende av mig då, som formellt är ansvarig för sociala medier, och intendenter och konservatorer som har gjort det länge. Men sen har vi de här två ganska nyanställda personerna som är just en, han kanske inte heter digital intendent med digitalt fokus eller liknande, och en pedagog som ingår i precis en sån här, vi kallar det för intern styrgrupp. Och det gäller just då innehållsdelen, för att marknadsföringen och den, alltså det som man kallar för strategisk kommunikation, det ligger ju fortfarande på kommunikation, och det tycker jag är kanske det som kommunikatörer ska jobba med. Mm. Alltså annonsering och PR, men att innehållet, jag tycker det här formatet är väldigt bra, att man har en grupp som, där man har representation från hela verksamheten som bereder och går tillbaka ut i verksamheten, tar in önskemål, feedback och också liksom fördelar uppgifterna, så att man har den här synligheten och att man får olika perspektiv. Och vi pratade faktiskt lite innan jag och Larissa, även om man inte får det, om frågorna. Och det är kanske ganska enkelt för oss som har varit i så här open access-fältet och så ganska länge. För att vi har följt det här, att vi säger så här, men det är så självklart att jobba på det här sättet. Men jag jobbar ju på ett av Sveriges största museer som har jättemycket resurser i relation till, alltså, vi har inte det till andra nordiska nationalmuseer, ska jag säga. Vi vill ju ha höjt anslag. Men om man tittar på nationalmuseum i relation till liksom, kanske mindre länsmuseer och så. Så det är ju väldigt lätt för oss som har liksom, fått möjligheten att fördjupa oss i precis det här under flera års tid. Och haft liksom, digitaliseringssamordnare och liksom, flera kommunikatörer på kommunikation. För oss är det lätt att prata om de här modellerna. Men om man är ett museum som har en mindre organisation, så tror jag att det kanske finns liksom, andra utmaningar. Och att man där kanske har behövt jobba, så som den här skribenten säger, med planer för att kunna få gehör i organisationen. Och det tycker jag också man måste vara liksom ödmjuk för, att förutsättningarna ser nog ganska liksom olika ut beroende på vad man har för personalresurser när det gäller att involvera
hela verksamheten eller det digitala. Ja, precis. Men jag tycker att det är viktigt att det, också att innehåll, om man tittar på innehållet, att det också känns lika kurerat. Mm. Alltså att det känns lika genomarbetat och lika genomtänkt det som finns på hemsidan som det man erbjuder på museet. På plats. Alltså att man har tänkt igenom vad det är man vill bjuda på den digitala besökaren på när man kommer dit. Så att det behövs ju liksom, det behövs ju den tekniska kunskapen, kommunikatörskunskapen, men det behövs också ämneskunskapen för att kunna få den där helheten som ju är museiupplevelsen. Ska man kunna översätta den i någon mån eller liksom skapa någon slags motsvarighet, så måste alla de tre bitarna vara med. Jag tycker att det var faktiskt ett ganska intressant citat från Adam Kosari som handlade om hur ska vi utvecklas också som en organisation. Och han sa, man kan vänta i 20 år tills alla har dött som inte har vuxit upp med sociala medier. Men att de som kommer in nu i sektorn, att de har det ganska självklart med sig. Att han vill inte verkligen prata om att alla som är född på 00-talet är typ digital natives och kan allt, för det kan man inte. Också, alltså den yngre generationen har inte jobbat med digitala samlingsförvaltningssystem sedan dagens sätt. Men det finns en självklar del av att det som jag jobbar med finns också på sociala medier. Och min organisation kommer vilja att jag jobbar med det. Och jag tror nog att om vi frågar till exempel idag, hur skapar museerna förtroende digitalt? Där finns fortfarande den här ganska stora skillnaden mellan att vi inte ser museet och den digitala närvaron eller den fysiska närvaron som en helhet. Utan egentligen är det fortfarande fysiskt digitalt förtroende. Det måste vara någonting annat på digitala sfärer än i fysiska sfärer. Och jag tror att vi, som du säger också, måste utbilda den kompetensen men också den organisationella kompetensen att faktiskt inse att vi behöver jobba självklart med digitala och fysiska plattformar. Men att jag tror om 20 år kommer vi inte längre säga att det är en digital kurator eller en digital intendent. Utan det är helt enkelt en intendent som ibland gör någonting fysiskt och ibland gör någonting digitalt. Mm. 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 Tack för det. Vi ska gå vidare till vår tredje och sista fråga. Ja. Skatteverket har vi som exempel i den här rapporten. De har ökat sitt förtroende hos allmänheten bland annat genom att gå från varulogik till tjänstelogik. Det vill säga att värde skapas först när personen använder en vara eller tjänst. Varulogiken bygger mer på principen vi vet bäst och det här är vad vi erbjuder. Varsågoda. Vad tror ni? Skulle tjänstelogik kunna vara tillämpbart på museer? Anna får börja. Ja. Patrik? Nej. Var det inte så man får en gång får man säga ja och nej eller någonting sånt? Alltså några regler. Ja, men då håller jag med Patrik. Nej. Då får Anna börja. Jag tänker på det utifrån digitala kanaler. Mm. Och där kan man se väldigt liksom tydligt vilket innehåll som funkar. Det vill säga vilket innehåll publiken vill ha. Och det är ju en väldigt stor fara i det förstås, för att det innebär ju att man utvecklar liksom filterbubblor och att man bara ger att bara det som så att säga är populärt kommer ut. Men om man då istället tänker med den här tjänstelogiken, då tror jag att man kan arbeta med det innehållet som vi då vill förmedla på ett mer effektivt sätt. Alltså mitt konkreta exempel som jag har tittat väldigt mycket på är att på Instagram till exempel, som är en bildplattform ju, så går måleri mycket bättre än skulptur och design. Och det är för att det är lättare att uppfatta tvådimensionella bilder i ett tvådimensionellt format än vad det är att uppfatta ett designföremål eller en skulptur som är menad att se runt flera håll. Det innebär att man kan inte, även om vi vill kommunicera hela våra breda samlingar, för att vi också är ett designmuseum och vi har en jättefin skulptursamling, så kan man inte bara lägga upp bilder på skulpturer, för då är det enligt den här varulogiken att vi har det här och nu vill vi att ni ska se det. Men så vill inte publiken ta emot det, de scrollar bara förbi det. Då behöver man istället titta på vad finns det för möjligheter i det här formatet, om vi nu använder Instagram, som är mer vad publiken vill ha. Och det är då till exempel att arbeta med film eller med detaljer. Och så tycker jag man kan översätta
I alla fall man pratar om innehåll och inte liksom regelrätta tjänster så som Skattemyndigheten har. Hur man kan applicera det här tänket på alltså kuraterat innehåll. Så därför säger jag. Har hon sålt in tjänstelogik till er nu så ni har ändrat er? Men jag tycker att det är svårt att känna igen sig i de termerna med varor och tjänster. Liksom att en konstupplevelse kommer aldrig vara en tjänst. Alltså det är inte det vi jobbar med, utan att vi jobbar med upplevelser, vi jobbar med andra termer. Mm. Sen är det klart att vi vill ju vara publiktillvända, vi vill jobba med målgrupper, vi vill fördjupa det. Och jag kan förstå det där, liksom, men Skatteverket har ju också en helt annan utgångspunkt, tänker jag. Museer är ju älskade redan från början. Det var ju inte Skatteverket. Liksom. Det var ett visst motstånd, ja. Eller hur? Så det är liksom, de har jobbat med en helt annan... Och där, jag tänker, för dem är det ju en kommunikationsfråga. En kommunikatörsfråga, så att säga. För oss handlar det ju om innehåll igen. Alltså, kunskap. Ja, precis. Det är kunskap, det är upplevelse och det är mötesplats. Liksom. Och tittar man på det digitala så är det heller inte så... enkelt att det är antingen eller, att man skulle säga att förut var vi så, nu gör vi så här. Vi har ju ett annat projekt faktiskt som handlar om det transmediala. Alltså att man till exempel under pandemin så har vi producerat jättemycket digitalt material. Filmer och lärhandledningar och allt möjligt, olika sorts fördjupningar. Men hur kan vi nu liksom använda det nu? I pedagogiken till exempel. Att man kan ha en skolvisning där det ingår att gå in och titta på en film. Eller där man kan liksom knyta ihop det digitala med det fysiska. Det transmediala. Då liksom, oavsett medium så finns vi med. Och att just där knyta ihop det snarare än att dela upp det. Så jag förstår liksom själva tanken med det där. Ja, men det är klart att vi ska vara mer liksom, utgå från publikens önskemål, publikens behov. Vilken funktion fyller vi för publiken? Det är absolut det perspektivet vi ska ha. Men ja, det tar emot att kalla det för en tjänst. Ändå. Mm. Larissa? Jag håller också med dig. Jag har också lite svårt med termerna. Men sen tänker jag också Skatteverket som beskriver till exempel att ett av resultaten av det här nya tänket är också till exempel att de har en chatbot som skattis. Alltså. Och där är det ju till exempel så att de har ju fortfarande ett väldigt tydligt mål. Målet är, som jag förstår, att så många människor som möjligt ska fylla i sin deklaration i tid och korrekt. Och det målet har vi inte som museerna, tycker jag, så tydligt nog. Och jag tror att vi ska tillsammans med publiken utveckla det målet. Och jag tror att det kommer också leda till att vissa saker kommer förändras väldigt mycket. Det kanske inte alltid är så att utställningen är det självklara formatet och självklara målet. Men jag tror helt enkelt att vi måste tänka om när vi får in publiken. Det är inte bara en sorts användartestning som ska pågå där vi ändå har en ganska tydligt utgångspunkt som museet. Utan att publiken måste in till museet. Alltså jag menar, om vi också tittar omkring oss idag på den här konferensen. Vi är ju en otroligt homogen yrkesgrupp också. Såklart kommer vi inte upp med de mest fantastiska och kreativa idéerna. För att vi är en del av samhället som jobbar på de här institutionerna. Så vi måste också få in de här målgrupperna som vi vill nå in i processen mycket tidigare. Anna får en kort kommentar. Vi behöver börja avrunda här snart. En digital tjänst vi har på våra museer är ju samlingsdatabaserna. Där tror jag att vi faktiskt skulle kunna tillämpa tjänstelogik. För det är ju helt omöjligt för en publik att veta i ett fritextruta. Vad ska jag söka på bland Nationalmuseums 700 000 föremål? Där tycker jag man kan använda det. Tycker inte ni det? Eller, där behöver man fläta inte. Ja. Hörrni, tack ska ni ha. På tal om publiken så har vi fått en fråga här i chatten. Som jag ska ställa till er från Frida Bovallius. Hur resonerar ni kring kommentarsfält i museernas sociala medier? Finns det en fara i att bli en arena för nättroll? Eller är det ett positivt sätt att ha direkt kommunikation med museerna? I den här artikeln, alltså, den var verkligen läsvärd. Hade ni exemplet med om Svenska kyrkan och näthatet som de fick för sitt inlägg på Day of Transvisibility. Och där var de ju otroligt förberedda för att de skulle få alltså nättrolla på sig. Och exakt så ska man också som museet hantera det. Man ska inte vara blyg för svåra ämnen. Men man ska vara förberedd och framförallt också i ledningen
att medarbetarna kommer att behöva lägga tid på det, att de behöver stöd för att kunna hantera sådana ärenden och också psykologiskt hjälp helt enkelt. För det är otroligt svårt att hantera den typen av hat i den mängden som man kan få. Vill du tillägga något? Nej, men jag håller med. Jag tycker man absolut ska uppmuntra till dialog. Och Patrik, kommer ihåg för några år sedan att du och jag hade ett seminarium där jag hade ett talk som var att medborgare inte troll. Att även om det är liksom åsikter, nu förstår jag att det är något annat som frågeställaren menar, att även om det är liksom jobbiga kommentarer, så tror jag att ur ett förtroendeperspektiv att man måste ta sig tid att besvara saker som är jobbiga eller som man upplever som en ganska hård kritik. Mm. Sen tycker jag vad gäller just liksom hatkommentarer, så kan man ju moderera sina kommentarsfält. Jag ser ingen anledning till att man ska ha kvar... liksom. Eller hur? Det var det jag kommer ihåg från det seminariet. Ja. Man kan vara ganska tydlig. Liksom. Man kan ta bort det. Man kan, alltså, rent hatiska kommentarer kan man bara ta bort. Och sen så besvarar man det som är direkta frågor, även om de är kritiska. Därmed säger vi tack så mycket till panelen för att ni kom hit. Larissa Bork, Patrik Steorn och Anna Jansson. Vi ger dem en applåd. Och stort tack såklart även till er, vår publik här på plats, och givetvis även ni som har tittat digitalt. Den här trendrapporten som vi har diskuterat idag hittar ni på vår sajt raa.se/omvard. Vi ska också påminna om att det här seminariet går att titta på igen, precis som allting annat från vårmötet, fram till den 27 maj, så en månad till. Mm. Och nästa ordinarie sändning av museipanelen ser ni som vanligt på Facebook eller YouTube. Och den äger rum fredagen den 26 maj. Så vi ses då, hoppas vi. Tack för att ni kom hit. Tack. Och har lyssnat. Tack panelen.